välkommen till det nya året. Det är fredag. Det är fredag, vilket datum? Nytt år på er allesammans. Och tusen tack för att ni tittar. Idag är det den 3 januari, en fredag. Inte för att det nu spelar någon roll ifall det är The Weeknd eller inte för oss. Vi befinner oss i alla fall i Thailand. Jag vet, jättechockerande att vi är här, och sist ni såg oss var det i Sri Lanka. Wow, magic. Jag hade ett litet uppehåll med vloggandet och så, men de sista dagarna spenderar vi i Veligama istället för att följa våra planer, som var att vi gick upp till landet. Ja, och det var ett smart och klokt beslut, tycker vi. Men nu är vi i Thailand och vi är framme i Koh Lanta. Vi har varit i Bangkok och vi har varit i Phuket. Och det var coola städer och öar, men vi känner att Koh Lanta känns mycket bättre. Så idag har vi en full dag planerad. Inte alls. Vi skulle ha vaknat 6 och springa lite. Men jag vaknade 08:45 och kände bara, vad fan, ska inte min klocka ringa snart? Ja. Så ja, det blev ju inte att springa, och nu är det alldeles för varmt. Och som ni ser så vloggar jag med min telefon. Eftersom att GoPro'n har valt att filma oss som animerade personer, så att det går ju inte. Så vi måste fixa kameran när vi kommer till någon storstad, med tanke på att i Bangkok tänkte vi inte på det, och i Phuket kunde de inte göra någonting åt saken, så att vi hoppas att vi har bättre tur i Kuala Lumpur. För vi ska vara där i typ 2-3 dagar eller natt. Det sa vi, va? Yeah. Så länge får ni se mig från telefonen. Men jag hoppas att det inte gör någonting för er. Förutom att vi inte kan filma i vatten. Men nu ska vi, eller jag, klä på mig och fixa mig, för vi ska gå och käka frukost. Så jag vet inte varför Kevin jag är så redo för stranden. God morgon allesammans. Det är lördag idag, middag. Och här är jag, nyvaken. Vi ska äta frukost alldeles strax. Var vi ska äta frukost vet jag inte. Jag vet inte om vi skulle vänta i en halvtimme på ett ställe som säljer smoothie. Eller om vi ska ta moppen och köra till Happy Veggie, där vi käkade igår. För de hade ju veganskt. Dagliga problem här, känner jag. Det här är typ det största problemet jag har för tillfället. Men det känns bra. Det känns bra. Vi ska få en room tour. Jag har helt glömt bort det igår. Så det ska ni definitivt störa. Vi ska besöka lite andra stränder idag, tänkte vi, eftersom att Koh Lanta har väldigt, väldigt många fina stränder. Så vi vill ju utforska dem. Sen så tror jag vi skulle besöka ett animal center. Där man kan walk a dog. Och jag tror de hade katter också, jag vet inte riktigt, men
Det ska bli supermysigt. Oh, welcome! Kom in, kom in! Welcome to my crib! So, here we go. We have a door here. We have a window. We have some rullgardiner. Some working space. We have a nattduksbord. We have a garderob. The beautiful place. Peace. A fridge. We have even a TV. I'm in the kitchen without any heat or something to use. And then we have the base blaze of the whole room. We have a bathroom. And that was it, guys. Thank you for coming. Bye bye. Kan man undra, vad går Diana och ler åt? Varför är Diana så glad? Är det för att vi är utomlands? Vad är det? Jag tar! Vilken underbart start på morgonen, eller hur Kevin? Vi har haft en riktigt bra start på dagen. Vi har mediterat i 10 minuter. Vi har varit på gymmet. Jag har inte ätit bra frukost. Men, vad gör det om 100 år? Okej guys, jag tänkte bara gå igenom lite snabbt planerna för idag, för att för att jag har en tendens att gå igenom något snabbt, så att nu sitter vi ner och pratar lugn och ro istället. Sådär, igår skulle vi egentligen dra ut på den här animal rescue-grejen, men vi drog aldrig dit. Vi får göra det någon gång i alla fall. Vi hinner nog inte med det idag, tyvärr. Nu ska vi äta dem. Och sen så skulle vi ner till någon strand. Och sen senare mot sjön skulle vi gå och besöka ett vattenfall och även nationalparken i Koh Lanta. Där man skulle tydligen få en superduper fin solnedgång och sådär. Så att det var väl det vi tänkte göra idag.
välkommen tillbaka till en ny dag. Idag är det... Vad är det för dag? Måndag. En ny vecka. Yay! Och jag ska försöka inte äta sötsaker på veckodagarna. Jag tänker att jag inte ska rabbla upp vad jag har för planer här. För att när jag gör det så går det oftast inte som planerat. Som till exempel igår. Så därav, ni får bara hänga med. Och så får vi helt enkelt se hur den här dagen slutar. För att vi har en aning om vad vi vill göra. Men man vet aldrig vad som händer på vägen. Så let's go! Alltså, vi skulle ha gjort vattenfall idag och så, och vi var inne i djungeln, det var en bra bit i djungeln. Alltså, folk har väl faktiskt pratat. Alltså, folk har väl syn på en orm och jag får värsta panikattacken och nästan springer i full fart ut därifrån igen. Hur patetiskt kan man vara? Så det blev ingen vattenfall. För att jag är rädd för ormar. Vi ligger dock på en strand nu. Och ska kolla solnedgången. För det är det enda jag vågar göra. Jag vet inte hur bra man ser dessa spåren här, men Diana tror att det är från ormar i sanden. Men jag har inte sett någon. Men... Man är lite nervös. Okej, kom igen, Diana. Kom igen. Det är lugnt.
Okej, tack för att ni tittade på dagens vlogg. Jag hoppas att ni tycker om det. Och om ni gör det, glöm inte att gilla, prenumerera och så ses vi i nästa video.